Tja, mina, och vad allt är fett bra med. Idag, hej ingenvär. Och det är dags för en sån här video vi typ brukar göra varje säsong. Varje säsong så brukar vi alltid satsa på att nå tier 100. Och som ni vet då så får man alltid en sån här speciell gubbe. Och den här gubben brukar alltid vara så ny för varje säsong. Den brukar alltid göra något coolt så här, passande till temat eller vad som. Jag tycker det är skitkul. Alltså alltid sen en ny säsong kommer man bara, okej, okay, hur blir tier 100 gubben? Är det nice? Är det bajs? Ni fattar vad jag menar. För de har ett hög ribba, de har ju Black Knight, de har Omega, de har John Wick. Det är ändå bra gubbar liksom. Så att det ska bli kul att se hur typ den här säsongens gubbar. Vi har faktiskt blivit tier 100. Några av er vet varför. För ni går tillbaka till typ så här 3 veckor sedan tror jag. Så finns en video. Jag kan länka det i beskrivningen också om ni kollar in. Det är i alla fall anledningen till varför vi är tier 100. Det är bra anledning, okej? Okay? Det är bra anledning. Så att jag har i alla fall låst upp den här tier 100 gubben. Men jag har väntat lite med att göra den här videon. För jag vill att vi ska låsa upp så här customization options för honom. För er som inte vet så är det typ en varusgubbe man får. Och när man får någon så är det bara en helt vanlig snubbe. Men sen när man typ så här går upp i level och får typ 50-60 000 XP, då blir den typ mer till en varulv. Vilket är, jag tycker är rätt nice. Så kan man välja, vill man vara varulv, vill man inte vara varulv. Men så vi ska i alla fall idag checka in den här gubben. Och det jag undrar över är hur många poäng ni gör dem. Så att kolla igenom, kolla typ så här under videons gång när jag sett hur den ser ut. Så skriv gärna en kommentar där nere hur många poäng ni ger dem. 1-10 vad som gäller. Så att det är en typ asnygga men då kanske 8, 9, 10 nice. Är han typ fett sämst och bara sämsta tier 100 gubben någonsin, ja men då en 1 liksom. Ni fattar, det är bara att droppa en sån kommentar där nere sen när ni väl har sett gubben alltså. Jag är skittaggad, jag ska upp en fort nu så kör vi alltså. Okej, så här har vi någon normala fall. Dire Legend Outfit. Och så här är han lockas han låses upp. Det är den här, jag tror jag har fått den nivån. Jag är inte helt säker, jag har fått någon nivå i alla fall. Och här är sexan. Okej, 6an är ändå rätt mäktigt, 250 000. Han får lite fler grejer. Alltså han ser rätt cool ut. Så att jag ska kolla vilken nivå vi har. Vart har han? Dire, Dire, Dire. Hans namn är inte lika häftigt också. Alltså det är Black Knight, det är ett coolt namn. Okej, kolla, vi har ju bra varulv. Okej, så att här är stock. Här är lite pimpad. Och sen här är den vi har. Så att vi har typ, den enda skillnaden på de här är egentligen bara färgen alltså, eller hur? Jag tror det är bara färgen som ändras. Okej, okay, jag tänker vi kör retail. Var det lät vår vargen hoppade? Du, eller hur? Jag hörde typ så här en jäkla vargskrik, eller? Jag är inte helt säker. Alltså han ser cool. Jag gillar som en tassar. Han tassar ju skitsöta. Han är ändå nice. Jag glömde kolla in honom i gamet innan jag satt på att söka webbkoppen. Nej, va? Nej, vad är det här? Okej, jag vill inte vara den. Men jag har sett någonting. Jag har sett någonting riktigt bad. Alltså, det här är illa som fan. Det är någon annan som ser att han har giraffben. Seriöst, ifall det inte så. Jag går inte tillbaka och kollar på det. Det kommer till första gubben. Men han var riktigt biffig uppe. Men han hade ju skippat leg day, så att det skriker om det. Han hade ju antagligen de sjukaste giraffben jag någonsin sett. Åh nej. Nej, alltså nej. Jag vet, nej. Det där var ingen bra. Legit. Han ser ju ut som en kraff. Ni vet såhär, asbiffig. Men sen så bara, oj, jag trodde det var en fina. Och sen så bara världens små gulligaste små ben. Jag vet inte, det kanske är så varje människa ser ut. I don't know what. han är dock fett cool. Han är riktigt cool, han ser ju. Alltså han är så skön att spela med, han är inte i vägen liksom. Fattar du vad jag menar? För det är ändå ett bok, alltså jag ska bara dubbelkolla, jag har sett så många jäkla videos när folk gömmer sig så här och så bara står en typ av T-poser och man bara går in och dör av dem. Åh, P90 drömmen, tack. Sådär. Kan ju bara langa iväg där porterfordret. Så. Just ett porterfordret, så men kolla, vi hade ju till med challenge. Nice, har lite ammo där. Medkitet skulle vi nog kunna ta, men vi har nades och vi köper en nades. Och där var någon annan som skulle ändå där. Läskiga tider alltså, läskiga tider. Vad där vi kommer från, eller hur? Mitt lokalt sinne i Fortnite ibland alltså. Men så här, jag vet precis. Det är någon här. Det skottas alltså. Det skottas för fullt. Vi fick in lite småskottning. Ja, det skottas, det är folk som är. Oj, shit! Oh shit! Det skottas för fullt, vilken tur säger det på det här fortet. Oj! Vänta. Där har vi honom. Och sen är han där uppe.
Hade vi inte haft det, hade inte vi kunnat få en grappler nu liksom, känner jag. Kom igen. Visa er själv, mannen. Varje pojken är här. Ah, det där är jätteont alltså. Vad taskigt. Alltså, så vi bara kod 4 rush honom penis i spray liksom. Åh, oh, det funkar alltså. Penis i spray. Pranger press. Åh, oh, det är så dåligt. Det var en semi han sköt oss med. Den gjorde ont. Den gjorde legit lite, det var inte jättesvärt. Okej, överkill. Jag tror nice. Fan bra jobbat hörni. Det där var en... Det är så där en fight ska se ut. Så lätt kill alltså, det var liksom, det var inte att vi höll på att dö, det var inte att vi typ missade alla våra skott eller något sånt alltså, för det är en upp så. Och vi är bra på det här spelet. Tyst med det för mig. Okej. Okay. Jag tror vi är färdigskottade. Vi ska gå och luta lite mer borta. För vi har, ja, vi har ju bra. Åh, kolla. Precis vad vi behöver. Nice. Jag vet, alltså jag vill säga att det inte är någon till här, men ni vet hur Fortnite är. Det lär säkert vara det. Så vi tar och går in och dricker den här, chillar. Alltså Retail Road ändå, det var poppis förut. Så att jag tycker ändå det är kul att vi sätter på lite folk här. Många, 3-4 pers här. Jag tror det var någon som dog innan vi kom hit också. Det är inte så tokigt. Så vi kan plocka på sån här. Alltså nu är vi ändå rätt bra setup. Jag vet inte om det ens är värt att vinna det huset, jag tänker flytta. Nu har vi ändå en bra setup, vi behöver lite... Ey, kolla vi fick ju, oh, jäklar! Varför gjorde snubben med snipern innan? Så han fick in ett fett skott på oss. Vi höll på att dö. Hade han typ pushat oss där, eller bara byggt upp lite? För han hade ju 300 träd. Eller för det kanske inte var han som hade det, kanske någon annan. För det kändes konstigt att han inte gjorde så mycket, han hade ändå... Fick ändå fett med träd när vi dödade dem som plockade upp. Såg jag ett medkit innan? Det gjorde jag. Vi har ett medkit här, jag blev påminn för jag såg den här. De sålde medkit där, så jag bara väntade lite medkit och så bara... Alltså jag får panik på den här gubben, jag tror alltid att det är en annan spelare alltså. Eller så här, de som kommer på en bil, fattar du vad jag menar? Det låter verkligen de här wacky inflatable arm flailing waving tuben där gången. Det är 20 patch kvar i matchen. Damn son. Alla var dött. Okej, okay. Vi är good to go, vart är kistan? Hitåt är kistan. Vi handlade loot den förut. Ladden här. Okej okay, man, påminnelse då. Vad tycker vi om gubben? Alltså... Jag ska bara, vi går och dricker, vi väntar med att dricka tills jag tar kyssarna, det är 2 kyssar tror jag. Alltså jag gillar honom. Men jag känner typ på mig redan nu att han antagligen inte kommer bli en jättehit. Jag vet inte, alltså vissa gubbar såhär, verkligen alla använder dem. Alltså typ så här John Wick, alla var ju John Wick. Typ Omega, alla, kolla jag sa det så för mina kollar. Alla var ju liksom Omega, så att jag tänker typ... Jag tror inte alla kommer vara dire. Det tror jag inte. Han är cool, men det känns inte som en sån här gruppe som alla kommer vilja vara. Och jag är lite besviken på så här mods, eller mods eller vad man ska kalla dem, möjligheterna. Alltså det var ju vissa coola saker man kunde göra med dem, men det var så här det var inget jättespektakulärt liksom, fattar du vad jag menar? Alltså det var inget superspeciellt, superstort. Utan det var så här ja, men han får en liten annan färg på pälsen typ. Det är det. Så att det är lite så här okej, okay, ja, men lite mer nice sånt hade vi kunnat få kanske. Är det en tomato tunnel eller en ballong? Jag vet aldrig, jag blir alltid så förvirrad. Jag blir alltid skitförvirrad och läkla ballongen alltså. Ja, oh, men. Vänta. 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 Va? Vart landade han? Jag hörde det alltså. Nej, jag hörde det men nu. Det där var någon annans glider alltså. För det låter så här konstigt. Jag kände, det känns typ som den här i huset. Men samtidigt ut som kunde vara det. Är ni under? Nej. Vi måste byta shotgun när det är lyckotur. Vi fick lyckot shotgun nu. Den garanterar inga 9 damage. Alltså var det någon som, jag hörde hans glider, det lät som att han var under oss. Men sen helt plötsligt var det bara borta och jag tror han landade. Är han där inne eller? Nej. Alltså det är nu vi bara får en fälla på. Alltså det typ känns som det.
Och vad läskigt att vi är i skogen också, kan vi dra ifrån? Jag gillar inte det här alltså. Det här är bara weird, sånt här gillar inte. Det är bara såhär, varför sa han? Och så helt plötsligt bara så tittar fram med en buske. Alltså vi ska kolla busken. Kolla busken. Där framme skottades, eller hur? Där är det fight. Okej, okay, hitåt tror jag. Här skottas. Det här låter spännande. Dog han? Någon blev döden som jag vet inte ifall det var mord i allt. Vi kollar. Nej, jag tror. Eller? Nej. Kan vi? Lite skott. Kan vi få in ett skott? Står inte de? Bygger de på mig eller vad gör? Så för mig ser det ut som de står... Han borde dött där. Där dog han. Italian player. Pasta Maria. Akta dig för min tia. Vänta. Vart tar vi? Han är ju kvar. Han gömmer sig. Ja. Va? Det var inte alls vår tur, shotgun. Vi fick ju ni mannen. Jag bestämde legit. Jag var det här är vår tur, shotgun. Varför? Vi får 9 där. Vi får 9. Vem varför? Jag sa legit, jag bara, det här är vårt urshot. Bytte ut den medvetet. Ändå alltså. Jag är besviken. Jag är legit besviken. För er som inte vet, man kan göra det. Man går fram till en shotgun som är blå eller grön och säger, det här är mitt urshotgun. Så kommer den alltså blessa en med den tur, och man kommer legit alltid få bra skada där. Men inte då. Nu blir hasslade. Vi blir fett hasslade. Va? Jag svär, jag såg en spelare. Va? Kan någon zooma tillbaks där? Va? Jag var så säker på att jag såg en dude alltså. Jag såg en dude som sprang i skogen. Nej, jag lovar. Fram med turshotgunen. Eller oturshotgunen. Jag ska kolla buskar. Nej, hej. För sen när jag kollade så såg jag den här plantan. Nej, kolla bakom träden. Det här är konstigt. Det där är weird. Det är någon som byggt. Va? Rödluvan. Det där var skumt alltså, jag lovar att jag såg honom. För det var verkligen så här, det där människa. Och sen är plötsligt så bara var typ inte någon där. Drog de, de kan inte dra någon spö. Jag tror jag kan ha sett en sån här buske. Alltså på riktigt, kan någon spola tillbaks där? Och kolla upp ifall det var det. Jag ska spola tillbaks jag med, men ifall ni snabbare mig så hinner jag läsa i kommentarer alltså. Det där var weird alltså. Jag lovar, jag tyckte jag verkligen såg dem. Har vi några bra grejer? Vi har fett med material. Nej, varför tar den slut? Nej, inget jättevärt alltså. Jag tänker gå och ta en till sån sten så går vi och spökar lite. Ja, den är rätt läskig den här gubben. Alltså den är gullig med hans små giraffben. Men han är ändå rätt creepy, fattar du vad jag menar? Alltså hans mun är ju läskig. Alltså han är ju fet jäkla varg i chef liksom. Så här, tänder och allt sånt man vill tänka sig ha på en varg typ. Varför räcker de så länge? Eller kort? Har de ändrat dem? Eller att jag trycker på en knapp? För ibland så trycker jag några knappar på misstag som inte ens vet om att man trycker på, så bara tar de slö. Nej, eller vad? Jag tryckte inte på någonting. Jag tryckte på shift och W typ. Här. Jag trycker bara shift, W och space nu. Och D för att röra mig. Så jag rör mig bara. Jag trycker inte på några specialknappar. För det känns som att det tog slut så snabbt. Vi checkar. Vi hittar något bra litet högt ställe vi kan bygga oss upp på. Typ här berget kanske inte dumt. Och så tar vi och bygger en liten bas där och låter folk komma till oss. Nice, där har vi tagna kistor. Där har vi någon som är, eller hur? Eller? Var det inte där? Jag tyckte den såg ut som... Jo, där är det någon. Är det en Spider-Man eller? Vi skulle kunna... Alltså jag tänker det är riskigt att gå in i det här huset med någon. Kolla så här, jag tror jag måste ha kommit åt någon knapp av misstag. Fattar du menar? För jag tror jag måste gjort det. För innan så blev det inte så här, då bara tog det slut. Men jag vet inte vilken knapp jag kommit åt av misstag. Jätteskumt. Där är också en som är. Okej, vi tar det lite camp på det här huset uppe. Eller på berget. Det känns som ett bra berg att sitta och chilla på. Så vi kissar där nere. För jag är inte jättetaggad på att gå in i den där snubbens lilla mördarstuga. För det är typ bara det. Han sitter nog fortfarande där inne och bara chillar och mår bra. Sådär. Vi sätter oss här, vi campar lite. Där har vi han som stuttade bort. Och sen har vi en där nere.
Nu är fortfarande fett med pers kvar. Har ju 6 personer var kvar då. Där borta är någon som bygger, eller hur? Ni såg, den där byggdes upp. Så att, okej, då är 2 pers där borta. Så vi är 4 pers kvar. Där borta är en. Vi har ingen launch pers, vi kan ta honom. Och där har vi han. Okej, men då vet vi vart 4 pers i alla fall. Kom igen, sätt i busken. Det hade varit kul om han satt i busken. Det hade varit fett nice. Han har byggt någon grej där borta. Han verkar inte vara bäst på att bygga sig. Inte för att jag ska snacka om någonting. Jag är sämst i världen på att bygga, det vet alla. Jag vill bara, egentligen, jag vill bara så T-pose här. Och bara låta dem se mig som ett fett lätt target. Och sen bara glider de in med launchpad. Och ramlar rakt ner i fälla. Det vore säkert kul. Nej, han är cool den här gubben. Han är läskig alltså. Nej! Man, jag står i T-pose här. Låt mig vara. Annars sniper, då vet vi det. Okej, så där är en. Där är en med sniper. Där är 2 personer med världens big fight. Det är säkert 2 John Wicks. Wow, du, det där hade kunnat träffa. Så där. Okej, okay. jag tror mina drömmar om att det ska landa någon rätt ner. Det där var saved by the bell alltså. Jag vill bara kolla för någon till alltså, annars ska jag pusha på någon. Ser jag någon bil? Där har vi någon. Nej. Vi tar och pushar på honom då. Jag orkar inte stå på ett berg, det är inte så kul alltså. Vi går och pushar på honom där borta. Kommer nog komma folk därifrån, så vi får bredda på det. Vi får hålla ett öga på skogen. Skogen kan vara farlig, så vi bara kollar. Vi har en skar, när fick vi det? Jag tänkte inte på det. Jo, vi fick den när vi med vår otorshotgun. Ja, då vi fick den. Vi har fett med mindre sköld, så vi är bra med hits alltså. Och de där då. Vi går och checkar huset där borta. Vi träffade 23 på honom, han hade inga sköldar. Han kan ha meddat upp, så vi går och snackar med honom och ser vad som händer. Kom igen, Big Bad Wolf kommer, man in. Hallå, vad som hände? Vad heter de där? Hade jag varit liten eller yngre hade jag kunnat där. Jag kollade så här mycket på Teenage Mutant Ninja Turtles när jag var liten. Det heter Nunchucks, heter det så? Nej, jag vet verkligen inte. Jag önskar visst. Ser ni det som hänger ner från... Där, ja. Alltså... Vad ska man göra i sånt där läge? Jag kan inte träffa någonting. Eller hur? Han har säkert en sniper nu som kommer äga skiten. Alltså det här är bara jobbigt. Jag vill ju... Okej, för sig samtidigt. Han var inte en del av vår plan. Vår plan var han borta. Vi fortsätter med plan. Okej. Men ni ser det som händer hänga till vänster på hans bälte. Heter det nunchucks eller vad heter det? Jag är så jäkla osäker. Det heter någon. Alltså jag hade vetat när jag var lite. Jag får någon som är... Ifall någon som kan sånt här hemma, så skriv jättegärna en kommentar. Då är det avskuldigt. Jag är verkligen... Jag vill säga att jag vet vad det heter, men jag glömde bort helt alltså. Okej, tack för den saken. Vi går upp här i berget igen. Det var bra höjdpunkt med... Eller nej, jag skojar bara. Cirkeln är borta. Men jag är beredd att jag pushat upp någon på berget då. Vilket inte hade gjort. Okej, vi går och tar lite här grann med det. Let's go. Boosted. Här har vi lite high ground. För sig. Nej. Alltså det är typ vårt gamla berg där borta som är riktigt bra. Där har vi en snubbe också. Han har rätt så fett high ground. Jag vet inte vad som hände där. Han hade en bil, den sprängdes. Hur den sprängdes vet jag inte. Vi gör så där då. Och så vi står i cirkeln, hur? Och sen så försöker vi gå in för lite. Kan vi skjuta ner honom? Jag tror inte det, eller hur? Nej. Det här känns inget bra alltså. Okej, bara kolla hur det ser ut till höger. Ingen där, det är 3, vänta, då har vi ju båt. Då vet jag, vänta, då är den sista kvar. Är det där alla sista kvar? Han där borta, sen han i stora huset. Han kan vi. Alltså för sig. Lyssna på det här. Ta bilen dit och boosta och kör ner någon.
Alltså på riktigt, kan vi göra det eller? Bara köra rakt genom huset, han kommer inte falla så långt. Fan är resten av huset där som skyddar honom, det. Och vi är cirkeln dock. Så vi är cirkeln för och bäst. Och det vet han säkert om. Men vi kan bygga på här. Okej, så att vi har båda där, en är där borta mitt i kanten. Jag tror bara vi vet om vart han är. Vart är han skjuter? Han försöker skjuta ner oss, det han gör. Där han och skjuter ifrån. Han är jobbig alltså. Och nu skjuter andra snubben på som. Okej, han har sprungit i cirkel. Det är kanske det man ska göra. Ärligt talat. Jag tycker inte det är en dum idé. Vi boostar ner honom alltså. Vi boostar ner honom så tar vi hans... Nej! Så tar vi hans plats. Han vet om det. Här. Nej, han dog inte. Jag trodde han skulle dö, mina vänner. Hur mycket HP hade han? 19, han var ett skott ifrån att dö. Lej. Det där är vidrigt. Jag trodde vi skulle pussa ner honom alltså. För vi missade allting förutom en. Jag trodde eller dit han skulle dö. Han hade byggt upp sig så högt, ni såg. Han var verkligen skithögt uppe. Jag hoppas, i och för sig vet inte vem hoppas vinner, båda var jättejobbiga. Ena står med en sniper och skjuter hela tiden, andra snubben bara stack iväg till sista cykeln. Båda var såhär, ingen av dem var nice. Han jag vill vinna var han som dodgade vår tur-shotka. Han som, jäklar hans pickaxe jäkla fin. Han som riktigt dodgade vår tur-shotka. Ni vet han som vi sköt med tur-shotka men ändå fick ni HP på. Han borde vunnit, men han dödade vi för sig så. Alltså det är två duktiga spelare ändå. Och 7 HP, han hade ingen tur-shotka. Han hade ingen tur-shotgun! Han var kaos! Stormen! Han hade visst tur-shotgun, jag tar tillbaka vad jag sa. Det där var snyggt, han var duktig, såg jag hans redigering. Det där var snyggt, det där var riktigt snyggt. Jag är butthurt över att vi torskade, men vi vann i alla fall att de var bra. Jag vet inte, jag gillar ändå vargen. Jag tycker den är nice, men... Jag ger honom en... Alltså en 6 eller en 7. Alltså inte jättehögt för att heta det. Jag tror jag ger honom typ en 6. Alltså han är en stark 6. För att han... Han sticker inte ut nog. Han ser ut som en så här. Han ser för okej ut. Han är inte så cool att man bara wow, okej, det här är bästa gubben någonsin. Han ser all right ut, det är det. Han är en cool gubbe, men det är inte så här. Det är inget super speciellt. Tyvärr! Så tycker jag i alla fall. Droppa ett gärna kommentar vad ni tycker där nere. Så syns vi i nästa avsnitt. Tusen tack. Ciao.